çok güzel. Gud vad kul. Jag får känna lite på honom. Lite mer där. Ja, precis. Hanteringen. Så, nu vill jag ha en leka. Det är all utställning nu. Var lite killkast här. Oj! Det var en pinne. Jag ser att du dör. Det är kul då. Kian! Det här var askul. Kom här. Kiara, här. Men ge mig den där. Ja, jag tar. Vilken jag gör. Kan vi flytta oss?